Lundberg en mot en. Rexepi finns i central position. Ja, titta. Rexepi får bollen. Rexepi får läget. Och ribban. Johansson i mål. Piotr Johansson trycker dit 1-0 för gästerna efter ribbretur från Rexepi. Men det var en strålande prestation här på vänsterkanten och inspelet till Rexepi. Och Rexepi med en bra mottagning. Avslutet nästan 100%. Och Johansson kan inte missa. Vad händer nu då? Ja, spelarna går av planen. Spelarna går av planen. Det är avbrutet här i Frej. Och det är inte på grund av någon bengalattack eller liknande, utan det är en kraftig dimma som har dragit in och vi väntar på besked. Nu ska väl målvakten upp igen. Målvakten är där uppe. Publiken ropar in med bollen. 1510 här och får se. Och Berglund klarar! Oskar Berglund klarar! I den 95:e minuten så räddar han sitt Ängelholm från att tappa poäng i den här matchen. Och det slutar 1-0. Piotr Johansson vinner matchen tillsammans med Oskar Berglund.